Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Och idag så har jag med mig Albin. Hej. Och vi jobbar. Och vi ska gå åt och slänga det här. Ja, då kör vi. Kartong. Och några färg. Gör det. Här har vi idrottssalen. Ja. Vi säger igår. Va? Vi säger det igår. Ja. Aldrig. Vad gör du? Ja, men aldrig. Här stoppar. Nej. Inte stå. Öppna. Yes. Vilken är vi ska till? Ja. Ja, ah, där borta. Åh, oh, står ut. Där. Ja. Öppna. Psst. Ah, det är karton. Så. Ja. Ja, ah, man kan öppna. Inte så. Nu. Och då kan vi börja. Det är kartong. Men vad gör jag på mig? Jag vet inte. Nej. Albinbus. Bisen. Albin. Jag älskar den. Är du fast? Mitt. Ja, ärmar. Perm. Yes, blå perm. Och ja. Så är det. Skräp. Ännu mer skräp. Alltså, vad gör du? Ja. Jag slänger det bak. Ja. Nu har vi den här bananlådan. Bananlådan? Ja. Bananas. Nu har vi de här. Ja. Jag måste mota här. Ja. Just det. Nu ska vi se. Nu. Ja. Den är en låda. Ska jag hjälpa dig? Det är bra. Yes. Nu. Nej, jag fastnar. Men det kan vi
Du måste snart stänga den här, Albin. Nu kör jag in med den först. Och sen den här. Japp. Åh, nu går jag där. Du. Just det, vad. Ja. Albin, och sen ska vi in med de här. Ja. Så, så en till. Ja. Ja, vad har Albin att säga nu? Jag tar lite stund. Vad är det blir för lunch? Jag vet inte, visst det. Vad blir det för något? Lasagne. Ooh, det är gott. Ja. Med linser. Ja. Ah, så. Nej, ännu mer aska. Ah. In med det i soporna. Ja, snart är vi klara, Albin. Känns det bra? Känns det bra att vi är klara snart, Albin, med det här? Kan hjälpa mig. Med det här? Ja. Det är mycket där. Ja, jag vet. Gud. Det är inte sluta hänga sen. Nej. Nej, det var svårt. Ja, vi får göra det. Och det känns som regn kommer komma. Så, då tackar vi oss för den här videon. Ja. Gilla, kommentera och prenumerera. Ja. Ja, och kommentera om ni vill se fler videor när vi gör det här. Så kan vi fixa det. Ja. Ja. Och se på en ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Tack för oss. Ha det bra. Hej då. Ja.